Wow, det här är precis som jag har beskrivit. Hon bara, jag vill ha en kille som knullar mycket. Det är otroligt! Han har hittat en kille som vill knulla mycket! Hur bar ni er åt? Var hittar ni honom? Jag har levt i celibat rätt länge. Vad gjorde du där då? Jag har raggat flickor. Han bara, men bara så nu, jag är celibat. I give you all of me. Vad får du garva här? Nej, lägg av. Vem i produktionen är ansvarig för det här? Det är söndag, jag är här med Berus Badre. Och vi ska kolla på rolig dejtingprogram. För första dejten fortsätter leverera. Men vissa av dem, de har ju ingen skam. Oj. Vad det här blir som den här, vad heter han som har sån där röst? Vad fan heter han? Han som är lite söderkis. Man får en liten känsla av att han är från söder. Ja, ah, Torsten Flink. Ja, ah, Torsten Flink. Vad var det med Torsten Flink intro? Men så kan det vara. Jag är lite sliten. Det här livet tar koll på mig. Min sommarturné är snart slut. 14 september, sista gig på Stadion med bolaget. Om ni inte har köpt biljetter, skämt ut er. Jag kämpar på. Men jag känner min stämma och tar ju stryk. Ja. Jag måste vila. Men vi ska kolla på första dejten. Mm. Är det bästa programmet? Alltså jag tycker det är så jäkla nice. Jag måste bara säga, jag gillar att det är ett nytt avsnitt och då är det nytt, alltså det börjar om på något sätt. Det är en ganska nice känsla. Men ibland kan jag sakna också lite typ så här Bachelorette och sånt. Det där det kommer in folk i grupp en och en. Det är de här grejerna, ja. De är singeldater och gruppdater och folk som farbröder kommer in. Men jag tycker allt har sin skärm. Ja, det, är så, alltså, det här är lite så här som årstiden. Ja. Hösten har sin skärm, sommaren har sin skärm, våren har sin skärm. Vad vill ni att vi ska reagera på efter första dejten? Har ni några förslag? Kommentera där nere. Men ska vi bara trycka på play eller? Ja, vi kör. Prenumerera på kanalen, följ oss på Instagram. Bonusavsnitt av Då vi går varje fredag. Ja. Finns det något annat vi behöver säga? Lyssna på min musik. Jag släpper en ny singel 6 september. Ja. Min också, den kommer någon gång i framtiden, vi ska se, vi håller på att koka upp, vi vill inte berätta någonting. Ja. Och vill ni se mer första dejten finns det på SVT Play. Okej, vi trycker play och kollar vart vi hamnar. Aja! Pole dance är ju mitt liv, och det här var mina första skor. De kan dunka. Jag söker en ny danspartner som inte är lika stel som min stolpe hemma. Där fick hon till det bra. Ja, hon är lite... Det är lite riv i henne, eller? Det är lite crazy. Hon är som en ingefära kött. Ja, lite så. Tjofs var det bara. Mm. 33-åriga Matilda från Södertälje har tröttnat på att valsa runt alldeles själv. Men jakten på rätt kavaljer har inte gått som en dans. Jag har varit singel i 10 år och varit på 4 Tinder-dejter. Hej! Hej! Välkommen! Tackar! Vi ska gå på dejt idag. Ska vi det? Jag brukar säga att jag har tur om jag träffar någon en gång om året ungefär. Välkommen! Tackar så mycket, Daniel! Trots glest mellan dejterna har Matilda varken tappat hoppet eller självförtroendet. Du känns ganska tuff så. Jag tror att jag är väldigt snäll egentligen, men jag vill ju gärna intala mig att jag är above average. Och därför ska det vara svårt för tjejer att hitta en karl som ska matcha det där. Oj, jag vet. Sånt självförtroende älskar. Vad får du för känsla av den här tjejen? Alltså, spontant ganska härlig typ, eller? Ja. Väldigt snäll. Väldigt snäll. Alltså, jag tänkte att hon är ganska rivig. Det kanske hon är. Ja. Men hon, alltså, jag vet inte. Jag undrar bara så här. Hon bara, jag träffar någon en gång om året. Alltså, det känns som att hon då aktivt inte är så aktiv. Nej, om du bara går på 4 dejter per år. Fyra Tinder-dejter på, vad sa han? Var det 4 år eller var det 10 år? 10 år? Ja. Ja, då du kommer vara single för evigt. Du måste ja, men jag undrar om det finns någon anledning till det. För hon verkar ändå uppenbarligen vilja dejta. Ja. Eftersom hon är här, men hon kanske bara trivs med sig själv. Ska vi här liksom? Man ser mig mer som en trofé. Jag är ju så mycket mer. Jag är välutbildad och ser och helt okej ut i alla fall bra, vill jag tro. Så att det har blivit att jag inte dejtar så mycket alls faktiskt. Jag ser ju mig som en relationstjej, men... Ja. Men ändå, det måste vara något väldigt speciellt för att det ska bli... Ja, men precis. Ja. Gärna. Vad är det som är kul och spännande för dig? Jag gillar mycket äventyr, jag gillar adrenalin, jag gillar dans. Okay. Jag gillar att utvecklas och utmana mig på olika sätt. Om min dejt delar samma adrenalinintressen så är det bara guldstjärnor över hela himlen. Så. Men
Så det... Men vad tror du hon menar med adrenalin? Menar hon gärna hoppa bungee jump ut i luftballonger? Eller vad menar hon? Jag vet inte. Jag vet inte. Men alltså, hon känns ju som att så här, hon behöver ju ändå ha någon som kan hålla lite... Hennes tempo, eller? Ja, hennes tempo lite. Alltså hon, det känns inte som att hon är en tjej. Det känns som att hon har ganska så här, inte högt tempo kanske, men att hon gör mycket saker. Ja. Och hon vill inte ha tråkigt. Nej. Hon vill inte ha en tråkig partner. Nej. Så vi sitter hemma och spelar bingolotto. Nej. Nej. Hon vill att det ska hända grejer, de ska aktivera. Och sen behöver det inte vara att de ska vandra i skogen eller hoppa bungee jump. Men hon vill säkert göra saker. Det skulle vara skitcoolt. Om man kunde få matcha med en sån. Gärna med någon sorts sexappeal hade varit trevligt. Okej, nu vet jag vad hon menar. Nu vet jag förstår exakt vad hon vill ha för någonting där. Men hon känns ju väldigt... Alltså sexuell, alltså. Ja, spontant. Ja, det måste ändå säga att hennes aura, när hon sa det också, ja. Det är som att pusselbiten föll på plats. Ja, nej, hon här vet vad hon vill ha och hon är inte rädd för att ta det. Nej, så. Och det kändes som att om hon spontant också håller på med pole dance, ja. Då är hon inte rädd med hårda tag eller nej. För att vara alltså, intim. Det känns som att det första hon kan fråga sin dejt är, vad är din favoritställning? Alltså, ja, exakt. Det är lite pang på rödbeta. Ja, det kan jag respektera. På begäran, sexofonisten Viktor. All your curves and all your edges. All your... Jag bara ser när hon armbågar honom med ansiktet. All your name. Nej men okej, okay, alltså... Han ser ändå lite så här, han ser ut att vara någon så här crossfit... Ja, lite unky. Ja, crossfit-instruktör. Ja. På någon så här... Slash sexofon. Sexofon. Han skulle ändå kanske kunna faktiskt... Det är inte ett föl de har skickat in. Det första man ser, ja. Så tror man ändå att han kanske kan på något sätt göra motstånd. Eller självförsvar. Imperfections. Viktor har inte samma dilemma med att få till många dejter. Snarare tvärtom. De senaste 2 åren så har jag väl dejtat en gång i veckan. Och senast var igår på en... Okej, okay, wow. Det här är elitsoldatens hemligheter. De har hämtat... Brorsan, det är därför han kör armar på gymmet hela dagarna. Ja, jag kom direkt från en dejt faktiskt. Alltså folk som dejtar mycket, jag får känslan av att de dejtar och gymmar. För att de ska liksom... alltså bara för att de ska liksom... Upprätthålla. Ja, men de ska hålla sig i liksom... bäst i dating-svängen. Precis som någon som, fan vet jag, är bra på pingis och uppenbarligen spelar mycket pingis. Ja. Men det känns som att om du dejtar mycket, då är du ganska mån om att du ska ha skön kropp och du ska... förstår du? För det, men, det för är mig, en... men för mig som dejtar mycket, jag kan säga att ja, du där, är rätt på där gansen. Du har rätt. Ja. Nej, jag skojar. Nej, men jag fattar vad du menar, men jag förstår inte varför han är så här ärlig. Nej, det är katastrof. Det är så här, alltså dating, ja, jag vet inte. Gör som hon säger, ja, på 10 år kanske fina dejter. Ja, men på dejt igår faktiskt. Ja. En gång i veckan, ta det lugnt, mamma. Nej, det där är katastrof. Då måste jag skicka in sån STD-test, alltså klamydia-test. Ja, nej, men också, alltså det är en gång i veckan och han en gång i veckan? Du känner deltidsjobb alltså? Alltså, i och för sig, han kan dejta en gång i veckan, men när det är i första dejten, säg inte att du dejtar hela tiden och du dejtar varje dag, varje timme, det kommer en kvart och det var en för en kvart. Alltså, spela lite så här. Ja, ta det lugnt. Exakt. Nej, för jag tycker att det gynnar honom. Ja. Sushi-restaurang för att värma upp inför idag. Ja, men det kommer inte. Okej, han tog en dejt igår för att värma upp inför dejten idag. Förstår du om man skulle se det? Ja, jag var lite nervös. Jag värmde upp en dejt igår. Ja, det är jätteordigt. Uppvärmd och klar. Nu är jag väldigt pepp på att träffa det rätta. Har nu Viktor landat i vad han sa? Ja, efter gårdagen så inser han att nu är jag väldigt pepp på att träffa det rätta. Alltså, han går också med så här skuttande steg. Han är startklar. Ja, men det, han kör vader på gymmet. Han går med studsmatta konstant. Men jag får inte känna att han är redo att binda sig, eller? Nej, men jag tror de här kan bli bra match. Alltså man dejtar en gång i veckan, då måste han ju knulla mycket också. Kanske inte en gång i veckan, men kanske var tredje vecka. Ah. Jag vet inte vad han har för hit rate. Men och hon vill ju ha någon som har lite sex appeal. Ja, men han har jobbat, alltså sådana som dejtar mycket har ju sex appeal. Ah. För att det är det de jobbar med. De är ormtjusare. De är såhär... Så han vet ju exakt vad han ska göra. Ah. Det skulle bli kul att se, eftersom han då är datingproffs. Ah. Vi har ändå haft datingexperter här förut. Det skulle bli kul att se hur hans surr är. Ja. Om han är liksom så här smooth. Och om han har samma manus till alla eller om han är liksom adaptiv. Det ska bli kul att se. För hon kommer också vara ganska punchy. Ja. Min dröm vore att träffa en person som ser möjligheter, inga hinder. Jag behöver träffa en ja-sägare. Hallå! Tjena! Välkommen! Tack så mycket. Är det bra? Ja, superbra. Ja, härligt.
Om jag har en typ så är det ju en levnadsglad, springande sjöjungfru på över fjälltoppar som älskar djur och natur och hälsa. Så du han pudlade? Ja. Först han bara sjöng för att hon ska vara naken. Sen han bara, shit fan de filmar. Han bara, djur, kartong, hälsa. Men jag tycker han är väldigt gullig. Han är väldigt gullig. Alltså, vi har målat upp honom som... Som en sexhunkig... Klamydia-spridare. Ja, du sa klamydia. Men jag fattar vad du menar. Men jag tycker ändå han känns väldigt mysig. Han känns ju väldigt... Det känns också som att han är lite så här... Han känns lite virrig. Ja, ja jag hör det. En lost. Ja, lite. Men det är lätt att bli förvirrad. Många brudar är uppe. Men alltså... Det känns som att det kan bli ganska kul av konversationer. Ja, det här ska bli jävligt kul. Den är jacka och... Du tappade hakan. Direkt. Häng kvar två sekunder. Ja. Wow, alltså vilka axlar. Alltså, vad har du lagt i det här? Ramadunder. Precis som det här. Då har ditt sällskap kommit då. All right. Häng på. Aha. Hej! Tja! Får ja. Ja, Matilda heter jag. Viktor. Hej Viktor. Trevligt. Detsamma, detsamma. Mm. Spännande. Verkligen. Verkligen. Jag trodde att han var uppvärmd. Nej, han är ju djupfryst den här. Alltså brorsan, du svinga för din liv. Alltså, det här ska bli riktigt... Ja. Alltså det var länge sedan jag var så taggad på att se en dejt. Ja. Men jag vill också säga att till hans försvar så är det ju... Han kanske inte är van att filma när det är 17 vinklar som filmar honom. Nej. Så det kanske är därför han bara, verkligen. Jo, verkligen. Ja. Nej, men det ska bli kul att se vad det här med skogar och berg kan hitta på för någonting. Fint. Är det med V eller W? Gissa. V. Vem stavar med W? Jag vet inte, det kanske finns någon. Jag känner han inte. Nej. Var bor du? Södertälje. Jag har bott i Australien, Norge. Men sen så när jag väl ville ha en egen lägenhet så hamnade jag i Södertälje. Och du då, var bor du? Jag bor på Ingarö. Ingarö, jäklar, coolt. Men man thank tackar. You. Wow, det här är precis som jag har beskrivit. Skål. Okej, nu har jag fått att... Oh, jag vill ha en kille som knullar mycket. Och här är han. Wow. Jag var på dejt igår faktiskt. Ja, men han... kille som... Helt otroligt. Han får hitta en kille som vill knulla mycket. Hur bar ni åt? Var hittar ni honom? Nej, jag fattar ingenting! Bra jobbat, bra kast! Men han är ju lite oklar, eller? Ja! Jag ser, han flyger tyngdlös i rymden. Jag trodde han skulle komma in det som en så suavemente och det, göra trollkost. Exakt. Men bra, han kom in. Han glömde flytta den. Det är som att han ska börja spela flöjt och bara... Exakt! Nej, vad fan är flöjt? Men grejen är att... alltså, det är ju nice för hans skull att hon bara älskar allting. Ja. Hon typ såhär, wow, alltså det spelar inte. Hon bara, wow, kolla hans armbågar. Hon bara förtjuser allting. Så att det känns som att det kommer att, alltså bara inte han gör något skumt här. Så kommer hon vara mycket intresserad att gå vidare. Ja. Men det ska bli jäkligt spännande att se. Utan, alltså det utseendemässiga, vad mer kan vi ha gemensamt? Vad mer kan man göra med de där axlarna? Gillar att dansa. Vad dansar du? Pole dance. Coolt. Det är min nästa att prova. Jag dansar också liksom såna där grejer. Men... Jag dansar också såna där grejer! Vad menar du med såna där grejer? Han bara, eller jag brukar titta när alla dansar. Eller kan vi ta om det? Jag brukar också dansa såna där grejer. Spännande, vi vill berätta mer bro. Jag vill mycket gärna veta vad det är mer för sådana där grejer du pratar om. Vad dansar du? Bachata.
Gud, jag skulle verkligen gissa på det. Jag dansar ju twerk också. Nej! Nu hade vi faktiskt gäst utav en kille. Ja, det är ändå sådana grejer. Fan, men vadå, hur dansar man twerk? Jag ser bara att man twerkar. Ja, det är det man gör. Om du går på twerklektion, sen din lärare säger, ja, då kör vi igång en timme och alla bara twerkar en timme. Jag fattar ingenting. Ja, men de gör det liksom i takt till musiken och så. Aha. Det har jag sett på TikTok. Är det så? Ja. Ja, ja, det är för dåligt att det är. Ni ungdomar, vad gör på internet nu för tiden? Det kommer på min For You-page. Men jag kan säga så här. For You-page, när du kollar på mycket andra twerkar. Men jag måste säga så här. Det här, hon kunde inte få en bättre match. Han twerkar också. Han kan kasta blöjden ner. Alltså när han sa twerka, jag vet att hon bara Ja, det gjorde hon. Till och med på senaste i måndags. Okej. Okay. Jag är deras maskott. Så du liksom har en maskottklädnad när du twerkar, menar du? Är det den bilden du får upp? När du säger maskott, ja. Jag känner lite att det är någon person som är lite malplacerad, men som ändå hör hemma där. Och då är jag liksom deras... Jaha, okej. Okay. Så inte maskott. Med outfit och absolut hela det där? Inte. Nej, okej. Okay. Absolut. Men jag älskar att du drog den parallellen. Ja, men här har vi brudar och så är det någon som ser ut som en stor björn. Så där då. Ja. Mitt första intryck var att hon var jättevacker. Jag tycker det är riktigt vackert och sexigt med en tjej som kan dansa och vara sexig i takt till musik. Det är gott. Här? Där? Ja, tack. Varsågoda. Tack så mycket. Okej, så det är första paret. Wow, vilken otroligt start. Spännande. Otroligt spännande. Otroligt spännande. Ah, vi ska gå vidare. Han pratar på ett jäkligt gulligt sätt. Ja, han är lite mysig. Ja, faktiskt. Nästa gäst att besöka restaurangen är den forna hippin Svante, som bytt kollektiv och San Francisco mot ensamhet och skog på en gård i Kramfors. Nej, men ensam är jag aldrig. Jag är alltid ihop med väldigt intressant. Men han pratar exakt som en GVP. Ja. De har också skrivit Svante 71, skog. Ja, men han pratar ju exakt som Leif G.W. Persson. Och lite samma aura. Ja, han samma outfit också. Samma outfit. Alltså shit. Ja. Dant person. Har du någon jacka eller så du vill hänga av dig? Nej, det här ingår i mitt outfit. Ja, vad härligt. Det jag längtar efter, det är ju den här intimiteten och närheten till en annan människa. Aldrig ensam psykiskt, desto mer fysiskt. Men nu är han äntligen redo att ta kärleken med storm. Välkommen. Tackar. Någonting att dricka? Ja, som Hemingway gillade. Daiquiri? Ja, fast utan alkohol. Utan alkohol, ja. Passar vi det. Hej, vad skönt. Han trodde han skulle finta Daniel och så. Direkt han bara, Daiquiri. Ja, det är inte Daniels första rodeo där. Kärlek. Jag är lite speciell på det viset att jag har makt över mina känslor i viss mån. Jag kan bli kär i någon bara för att jag tycker att det här verkar bra. Långt hår... Hippie-aura. Gammal hippie. Jag var med. Jag var inte på Woodstock, men jag var på liknande grejer. Berätta. If you can't be with the one you love, love the one you will. Boom. Crosby, Stills, Nash. Det var det stämningen liksom. Ja. Så det var väldigt fritt och öppet. Ja, även för din del? Jajamän. Ja. Jo, jag lärde mig mycket där. Pratar de om sex eller? Jag vet inte fan. Men jag bara lyssnar på farbröderna när de pratar. Ja, det känns som att det här är en ammo. Han har sett grejer. Ja, han har sett grejer. Han här har varit med om livet. Jag önskar jag kunde vara hippie. Alltså på så 70-talet eller när det var. Han har varit i de djupaste skogarna. Ja. Bodde i kollektiv och i princip kunde man ju haft sex med varandra. Men jag hade mina erotiska eskapader på annat sätt. Jag levde ett mycket promiskuöst liv fram tills jag var 25 ungefär. Då började jag... Vad gör man när man har levt ett promiskuöst liv? Får jag googla promiskuöst? Det hade varit intressant att veta så att man har rätt tolkning av det. Promiskuöst. Lösaktigt sexualliv med fler än en partner. Okej, så han har gärna legat runt. En synonym till promiskuitet, eller vad fan det heter, är just lösaktighet. Termen används såväl i vetenskapligt som i ett moraliskt perspektiv. Mm. Gärna man smattrar mycket i vilt höger och vänster. Mm. Wow, en till kille som vill knulla! Det är riktigt knullavsnitt här, jag tror det är. Fy fan. Söka på förhållanden och hålla. Ja. Vad tänker du kring relationen nu? Jo, men jag har ju varit gift i en väldigt massa år. Ja. Man kan säga att jag är inte så mycket ute efter rent sex längre. Du behöver inte flytta ihop med någon. Nej, fattar. Men vi vill ha
beröring. Ja, beröring och intimitet. Och blir det sex så är det bra, men det är inte huvudnumret. Det är om det händer så händer det. Men jag tycker det är bra om man kompletterar varandra. Så att om jag nu är intresserad av naturkunskap och skog och sånt, så får hon gärna ha estetiska intressen. Det är inte min starka sida. Jag kan till exempel inte läsa en dikt. Så jag tar gärna och träffar någon som kan visa mig skönheten i... Alltså, har han en iPhone-laddarkabel runt halsen? Jag tror att det är hörlurar. Är det det? Ja, men det är lite swag också kanske. Ja, men alltså han har ju en... Han känns ändå liksom... Han känns lite obrydd på ett skönt sätt. Ja. Nej, jag gillar honom. Och typ att han bara, för det är inte min starka sida. Ja, vad kul. Ja. Lite inslag. Jag undrar liksom vad han vill ha. Och vad han kommer jag få. Jag tror han vill ha en livspartner som han kan dela minnen och saker och med. Det blir ju om de har sex, men det är inte huvudnumret. Nej. Men det är väldigt spännande. Vad vet vi? Vad vet vi? Vad vet vi? Vi kan skepna det. Säg till om jag stör, sa han när han steg in. Så går jag med detsamma. Du är inte bara stör, svarade jag. Du rubbar hela min existens. Välkommen. Här kommer dalkullan Elisabeth. Efter 5 barn, 10 barnbarn och singel i 9 år är det Elisabeths tur att hitta en parhäst. Ja, hur gör man? Det är ju det jag inte vet. Hej! Välkommen! Det här, alltså, om de här hade matchat, han hade aldrig i sina vildaste fantasier kunnat hitta en bättre partner. Ja. Det här hade varit precis det han behöver. Frisk fläkt, jättegullig alltså, dam. Det är någonting med den här säsongen. Att de hittar ju de perfekta partnerna. Ja, de har verkar bytt matchmaking-avdelning på första dejten. Nej, alltså det här, be till Gud. Jag försöker med såna här datingappar och så, men det är ju knepigt. Jag tycker det är svårt, för det blir ju också... Man känner inte hur folk luktar och man ser inte kroppsspråket och så. Det är därför jag tänkte, ja men det här kanske kan vara ett roligt sätt att prova på. Vill du hänga av dig? Ja, men jag kanske tar av mig både sjal och jacka. Ja, precis. Så jag saknar den där speciella personen. Ja, att gå på teater tillsammans, göra roliga saker, kallbada... På det bastu, alltså, ja, jag saknar ju närhet. Så, då har din dejt kommit. Ja, jag förstår det. Ja. Och även ligga med varann, tänker jag. Det vore kul, tror jag. Alltså, är hon 71? Ja. Hon är pigg för att vara 71. Mm. Alltså, hon känns ju, jag trodde hon var mycket yngre än han först. Ja, men alltså hon är, alltså det här är, alltså det här är helt otroligt. Ja, alltså om jag hade varit, alltså hade jag varit 71, då hade jag ringt henne. Ja. Och sagt, tjena, vad gör du? Ska vi kallbada eller? Alltså förstår du vad jag menar? Nej, alltså det här är... Det här är pingla. Det här är 10 poäng. Ja. Det här är 10 poäng. Det här är en 10 poäng alltså, i den åldersklassen. Ja, nej. Det här, att hon har gått singel i 9 år. Ja, vad är det för fel? Det är slöseri på miljö och det ena eller det. Jalla, hippie. Ro det här i handen, morsan. Vad kul i alla fall, som jag minns det. Han sitter och väntar på dig i baren. Är det sista som jag säger? Välkommen. Tack så mycket. Hej. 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 Jag heter Svante. Heter du Svante? Ja. Jag heter Elisabeth. Ja, men hej. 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 Jag är fan kär i Elisabeth. Ja, så Elisabeth. Vilken utstrålning hon har. Vilken utstrålning. Ja, spännande. Ja, verkligen. Visst är det. Verkligen. Hej. Hej. Någonting med dricka? Jag vill gärna ha någon alkoholfri sån här godis. Ja, jag löser någonting direkt. Ja, det är bra, tack. Okej. Okay. Ja. Var kommer du ifrån då, Svante? Jag kommer från Gällivare. Ja. Men jag bor i Kramfors. Norrland. Mm. Mm. Det är fint det. Du, jag... Det är så här att jag har en liten svaghet och det är att jag kan låta som en besserwisser. Jaha, en Messerschmitt. Ja, ja. Mm. Mm, just det. Det är lite av en yrkesskada, jag har ju jobbat som lärare. Ja, ja. Vad har du gjort själv? Jag är dramapedagog, men jag har jobbat på... Jag har jobbat, undervisat på gymnasiet och jag har jobbat på behandlingshem och... Nu har jag inte jobbat lönearbetat på 2 år faktiskt. Men jag kan inte, jag känner att jag skulle kunna jobba lite extra. Men varför sa han så för?
Jag fattar inte heller. Alltså, jag satt och tänkte så här, fan vad dumt att han sa så, för det behövdes inte. Nej. Men jag tänkte om han tyckte att han råkade säga någonting och därför ville han säga du får ursäkta, jag kan låta som besserwisser. Men eller för att om han bara ville säga det för att jag kan vara en besserwisser, det är bara så här, säg det inte. Nej. Och inte din tredje mening. Nej, exakt. Softa lite. Nästa jobb var i december. För det håller mig kanske inte ung, men vital. Ja, precis. Att ha elever, det gör ju att man... Man lever så länge man har elever. Men det är roligt. Han sa att han var en besserwisser. Det sa han ju precis när vi hade träffat sådär. Det var ju lite kul. Det var det faktiskt. Jag har en viss tydlig på självinsikt alltså. Har du en sked? Jag suktar efter hallonen. Ja, såklart. Ja, det är bra, tack. Alltså jag gillar att hon bara gör sin grej. Jag är kär i henne. Hon skiter i allt. Ja, hon är bäst. Ja, hon bara, jag vill ha med hallon. Alltså hon är så, hon är så jäkla... Hon är full av liv. Ja, och bara här och nu. Och så, alltså hon bara suger in hela rummet. Jag vet inte. Hej! Wow! Ja, när jag såg min dejt första gången så slog jag mig. Men hon är ju så lik min exfru. Tack så mycket. Ja, varsågoda. Ja, det stämmer bra det här. Så varsågoda. Ja just det, vi har den här dejten också. Ja, jag fick så mycket intryck att jag glömde bort den. Det här är... Det är ett dopat avsnitt här. Det här är exakt, det här är elitavsnitt alltså. Verkligen. Eller? Ät allt. Ät bara. Tror du? Mm. Kan jag äta hela kiwisar också förutom lilla skärtstumpen. Men skalat och det där, det är inga problem. Det är rätt gott också faktiskt. Men alltså det smakar ju inte hårigt när man väl har fått in det i munnen. Du smakar håret innan du har den i munnen. Du har alltså inte ätit kiwi med skal på? Jo. Ja, men då så. Vad är det mer för spännande matkulturer du har lyckats bli merged i? Är vi inte tillräckligt många? Bro, det är som att det är dirty talk det här. Ja, jag vet. Hon bara, hår är skärt, man äter i munnen. Man äter skärten, det är inte så hårigt. Ja, man tar det i munnen. Alltså, det är lite så här... Det är vad har du missat? Var det bådas intressen? Men jag gillar ändå att det finns den där. Ja, det är lite sexigt. Ja, så här, mitt på public service, bästa sändningstid. Det är ändå trevligt. Det är det vad den skattepengen går till, att de här sexmissbrukarna. Nej, vi tar betala mer. Fortsätt, fortsätt. Australien, hur? Nej, men jag reste runt, jobbade. Jag tog dykacert där. Mm. Och sen till Nya Zeeland. Och där hoppar jag fallskärm. Så det är mest bara för att se och uppleva saker egentligen. Matilda är glad och sprallig och jag säger det. Det är egenskaper jag gillar. Jag tror att det kan vara min levnadsglada springande sjöjungfru som vi kan se här. Jag har en sån här grej. Att jag ska lära mig någonting nytt varje år. Mm. Så senast har det varit saxofon. Nej, vad coolt. Ja. Ja, om jag hade haft saxofonen här hade jag kunnat dra en trudelutt. Vad kul. Jag har alltid velat lära mig fiol, men jag tänkte så här. Mm. Ja, men är det ens någon poäng att göra det nu när man... Det kan jag också. Har du inte någon ormkysning? Jag sysslar med det på tisdagar. Ja. Det är ju det jag har lutat mot. Men så här, måste jag köpa min egen eller liksom... Det mesta som är nytt, då blir man såhär, det där är främmande, det håller jag inte på med. Mm-hmm. Typ vi som dansar salsa, vi dansar inte bachata. Mm. För det är de, det är vi liksom. Mm-hmm. Och sen så träffar man någon som bara, men kom igen, vågar du inte? Mm-hmm. Okej, jag signar mig på en kurs. Ja, men kör precis, vi. Ja. Det är inte ofta man träffar män som dansar. Eller vågar dansa, sådär. Och sen så också det här att han provar nytt hela tiden, det tycker jag är... Spännande. Det är inte ofta man vågar det riktigt. Idag är det speedigt på schemat. Och jag har bjudit in en personlig favorit. Han träffade mig alltså rätt i hjärtat för... Ja just det, de har gjort en bonusgrej i det här avsnittet. Där Daniel anordnar speedigt. Vad, det är doping på doping? Jag vet inte vad det är som pågår. Alltså. Alla går in på kissbordet. Det är för dopat avsnitt här. Förra året. Och nu ska han få en ny chans ikväll och det här ser jag verkligen fram emot. Minns du han? Hej! Hej! Är bra eller? Hej Oskar! Tjenare! Välkommen tillbaka! Det är bra! Känner du igen jackan? Är det samma? Ja.
Välkommen tillbaka, tack. Oscar. Häng du, med mig. Du, long time more love. Eller hur, eller hur? Slå dig ner, Oscar. Tack. Åh, jag har längtat efter att få träffa dig igen. Detsamma, detsamma. Det var så kul att träffa Oscar. Jag blir så glad. Ja, han känns supercool. Avslappnad och redo, liksom. Jag tyckte om honom. Han verkar härligt. Jag minns det som himla väl när du var. Det enda jag inte förstod var varför det blev nej. Det var liksom inte så här att det bara bam, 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 bam. Men det är ju, alltså, så är det ju med dejter. Men du har inte varit på dejt innan. Nej, jag vet. Jag har ju tagit tillbaka dig hit för att jag kände typ att du förtjänar ju något. Ja, alltså det där är fan, jag fattar inte, det där var skitfint sagt. Ja, men jag menar det också. Men du, tänk om det slutar med att så här, du är med Ulaton och så kommer jag hit. Vi bara letar och letar. Det blir som en följetong som aldrig tar slut. Och men berätta taktiken idag liksom. Namnet. Det är bra att komma ihåg. Ja. Kommer du ihåg det sist? Freja. Va? Visst var det Freja? Maria. Va? Jag vet inte vart jag fick Freja ifrån. När hon kommer, jag ska tror jag i 2 sekunder bara upprepa hennes namn. Ja, gör det. Kul att träffa dig. Jag måste säga hej Maria. Så säger du, men kul att träffa dig Maria. Liksom. Ja, säger det hela tiden. Det älskar jag att han har liksom lite... pep talk. Ja, men lite så expresskurs innan. Vi syns snart. Ja, det gör vi. Vad söker du då i relation? Alltså, nu har jag lite celibat rätt länge. Ja. Så att, men det är inte sex, utan det är mera intimitet och närhet och utbyte av tankar och sådär. Ja, just det. För att jag tycker att i ett samtal kan man komma väldigt långt. Jag blir jättetänd på att upptäcka nya saker i ett samtal. Det älskar jag gamla Emerson, de slösar ingen tid. Nej, också jag gillar hur han gjorde en boomerang. Han bara, Levi säljer bad, men jag går och blir kåt av att samtala. Man bara, vänta, vad händer nu? Men alltså, han, det är som du säger, det är inte så att han frågar sig, ah, men vad gillar du att göra, hur ditt liv? Utan han säger, jag är celibat. Alltså han bara gör så här statement. Alla bara, när du pratar, du blir kåt. Det är också lite som att så här, jag får lite känslan av att, alltså han har levt celibat. Nu kanske han vill gärna göra Rasta Dachrin igen. Mm. Man vill inte säga det rätt ut. Men han säger det ändå typ rätt ut. Ja, men han lindar in det lite. Ja, han bara, det är inte bara sex va? Men... vi kan väl ha sex också. Det är det jag menar. Det är det jag menar. Han lämnar dörren på glänt. Ja. Sen går han. Ja, spännande. Men ja, det, ja. Ja. Det är det som är nice med det. De har lite annan typ av... tidspress. Nej, men inte tidspress. Men de har en annan typ av ingångsläge i deras diskussioner oftast. Jag skulle uppskatta en man som tycker om närhet och ett aktivt sexliv. Ja, men det är väl kul att göra det när man dör, tänker jag. Nej, men det är härligt. Ger energi. Det är livskraft i det, tycker jag. Nej, men jag har ju levt ensam i 9 år sedan jag separerade. Haft några relationer, lite längre, men jag vill ha någon som är glad och positiv och kan säga ja till saker och så man kan dela sina tankar med och så. Mm. Och sen också den fysiska närheten som jag också saknar. Ja. Så är det ju. Alltså han känns ju inte spontant som det hon letar efter. Han känns ju inte glad och positiv och säger ja till saker. Nej. Utan han är ju busser-visser. Ja, nej, ja, exakt. Jag får ju känsla av att han inte riktigt det hon söker. Men man får väl bara hoppas för hans skull. För hon hade varit det bästa som kunde hända. Ja. Jo, men jag kände att här fanns, det fanns någonting bakom ögonen så att säga. Hon var bra på att uttrycka sig. Så det gillar jag. Du bor i Södra Dalarna. Ja, jag bor i Södra Dalarna. Ja. I Hedemora. Ja, där har jag varit. Ja, vad gjorde du där då? Ja, ragga flickor. Ja, han har ju varit i Hedemora och raggat brudar faktiskt. Jag var inte där då. Ja, men bara så jag är det bara... Jag gillar inte sex. Sex är inte överhållande. Sex är inte viktigt för mig. Vad är det bara? Jag brorsa, jag smattrar varje dag. Bästa, du vet den här klubben alla kör. Ja, bästa. Men alltså, bara så vet jag, gillar sex för mig. Det är inte, jag gillar också plocka svamp, så vet. Det är det jag menar, förstår du? Han är ju boomerangens faste. Han pratade med en grej, men han säljer något helt annat. Ja, men berätta nu då. Hur länge har du varit singel? Jag har varit singel i 5 år, tror jag. Mm. Men vad är det viktigaste för dig i en relation?
Just kommunikation är rätt mycket A och O ändå. Kommunikation är svårt. Tycker du? Det är svinsvårt. Man kan säga, men gå höger. Det kan ju betyda vad som helst för den personen. Men jag förstod det inte som att jag skulle gå höger nu. Eller jag tänkte att jag skulle gå höger sen efter jag har gått vänster. För då blir ju bättre. Bro, inte nu. Nej. Inte nu, brorsan. Lägg av för de här grejerna. Nej, nej. Se, kommunikationen är jätteviktig. Jag är fantastisk på det. Jag vet vad man pratar. Och jag kan dansa på chatt. Och om någon säger höger, då vet vad det höger ligger också. Nej. Det här är inte... Det är inte sånt här han ska säga om man ska sälja in sig själv. Nej. Alla vet att kommunikation är svårt. Men vi tar och att det är A och O. Vi tar den dagen, den sorgen. Exakt. Intressant analys. Ja, nej, men bara man försöker kommunicera tycker jag att man kan komma långt på. Det verkade som att han inte riktigt har haft så mycket erfarenhet av att prata känslor och gå in i sig själv och uttrycka det. Det känns som att han sitter på lite mystik. Välkommen. Okej, nu börjar det här speed dating segmentet då. Jag vet inte hur genomtänkt det här är. Nej, det är alltså så... från produktionen och sånt. De ska läsa upp lappar och prata. Lappar? Det var ju lappar i en skål. Liksom. Okej. Är det med frågor typ eller? Ja, vad ska det annars vara? Fan vet jag, swishnummer. Jag vet inte. Ja, men jag antar att det är så att man tar upp en lapp. Vad ska man läsa? Är det det speed dating? Jag vet inte vad speed dating är. Nej, speed dating, det är de dejtar på speed av 10. Ja, men det är väl så att massa folk vid så bord. Och så bara switch och så byter man. Ja, men här tror jag att de kommer göra en speed, alltså de kommer göra det snabbt. Men de kommer säkert också ha de här frågorna för att det ska vara, det ska bli lite in på olika saker. Tjena! Oskar. Isabel, härligt. Jaha, du kör black and white, säger jag. Idag blev det så. Men du, Isabelle, hur kommer det sig? Hans namnteknik, märker du? Sa han Isabelle eller sa han Isabella? Isabelle. Okay. Men det är också att han fortsätter säga hennes namn. Ja. Det är bra. Då kommer han inte glömma det som förra gången. Vi får väl se. Så, är det någonting du gillar, Michael Jackson eller? Nej. För att jag är i dem här, du är if you're black or white. Det är lite förnuligt. Ja, vi får chans. Men, han bara, black and white, gillar du den maträtten kanske? Det finns ju sånt. Exakt, gillar du surf and turf? Och bara, va? Han bara, exakt. Isabel. Vad skitfin på dig. Tack. Vänta att jag avbryter. Det här är ju en speed date. Det finns lappar här i som man drar. Fair. Väldigt enkelt. Så. Oh. Lycka till. Hen är en tia, men hen är klängig. Jag skulle bara köra på. Okej. Okay. Så no problem. Det är bra, för jag är ju uppmärksamhetskåt som fan. Kanske inte klängig, men det är så här... Men jag gillar det. Jag gillar det som fan. Kollektiv. Har du bott i kollektiv? Jo. Ja? Jag var på ett jättekollektiv. Storsand tror jag det hette. Ja, just det. Utanför Sandviken. Ja. Ja, men jag tror att jag har några vänner som också har bott där på 70-talet. Ja, du ser. Ja. Nej, men jag har bott i kollektiv i Uppsala när jag bodde där under en period. Och så. Alltså det här med bo i kollektiv, är det en grej eller? Jag vet inte. Hade du kunnat bo i kollektiv? Nej, brorsan. Jag bor på 92 kvadratmeter ensam och jag vill ha det så, tack. Ja, alltså kollektiv, de har bott många samma delar och duschen. Jag vet. Du hade fått psykos. Ja, alltså, du är den jag känner som är minst kollektivkompatibel. Ja, faktiskt. Men det är bara för att jag vill ha min säng och min eget badrum. Och mitt kök. Sen alla ni är utanför, gör vad fan ni vill. Så jag hade kunnat bo i ett kollektiv så. Bara jag får mina egna grejer. Ja, men då bor du inte i kollektiv. Nej, längre. Exakt. Jag kan bo i kollektiv och bli på brev. I kollektiv har du en egen lägenhet, jag hyr den. När jag flyttade tillbaka till Edemora så bodde vi kollektivt några stycken. Så att jag tycker det är härligt med de här kollektivboendena. Alltså man har sin lägenhet men man har gemensamma utrymmen. Absolut. Tyvärr har vi inget sånt boende i Edemora. Nej, men jag tycker det skulle vara toppen. Jo, ja, jo visst. Faktiskt. Jo, men jag tror att vi har mycket att prata om. Det märktes ju just i de här berättelserna så kan man lära sig saker om varann och om världen och sådär. Det härliga tiden. Ja. Jag tycker hon är snygg. Jo, jag menar, vi har några år på nacken men det är så vi ser ut nu. Och det är gott nog. Säg inte det här till henne, baba. Säg inte det här på dejten, snälla, vad den gör. Jag tycker också det är skönt alltså att man accepterar den ålder man har. Kommer jag avslöja att jag snusar? Se där. Bara så det, ja, men alltså man ska... Jag har gjort uppehåll. Men det sitter så bra efter måltid. Ja, men jag förstår jag det. Jag har inte snusat, men... Han snusar ju. Jag har ju levt med en snusare.
Ja, du vet, det är liksom fränt om man... Jävlar, han såg också hans snusare. Bro, han tryckte igen in i hockeypuck. Ja, alltså han bara, han hade en boll. Jag kommer ihåg, med den första hockeytränaren, han hade en sån här grej som att man gjorde så här i dosan. Så att det samlades snus. Så kunde han lägga den så kunde man trycka ut det. Så att det var... Alltså hans läpp, alla var rädda för hans läpp, inte för honom. Alltså Servan berättade att han hade någon hockeytränare som har tryckt in en snus. Och den avdunstade där inne. Alltså den åkte in i honom. Ja, ja jag vet. Det där var samma, han blev ett med snusen. Alltså det, han hade inte snus, hans läppar är vid hakan typ. Jag tycker inte snus är nice alltså. Nej. När vi var i Kroatien då tog jag en snus bara för att testa. Mm. Och nej. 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 Vad är grejen? Ni ska också ha en sån här ring på er bakficka. Och... Ja, det är fan. Nej, skit i det. Nej. Pussas och sådär, det är liksom... När vi är nykära, vad gör du helst med mig då? Den där frågan kom väldigt lägligt. Skulle kanske vara lite intimt. Jag tänkte precis säga sånt som man inte får säga i tv. Exakt, men väldigt så här, intimt. Men det skulle nog vara hemma hos mig. Jag älskar honom. Ja, för du var fett fyllt. Nej, men okej. Okay, ja. Ja, det är han är ärlig. Han vill peppra. Ja. Låt han. Om du fick resa vart du ville, vart och vad skulle du göra? Han bara, hem till mig, för det var intim. Okej, Isabel. Jag skulle dra till Rosario. Va? Vad är det? Argentina. Mm-hmm. Där världens bästa fotbollsspelare är född. Jaha. För att jag gillar Messi väldigt mycket. Är det inte han som gör det här? Det nej, det är Ronaldo. Jaha. Men du vet vem Zlatan Ibrahimovic är. Men det är klart, jag vet vem Zlatan. Alltså, nu, inte vet jag. Nej, jag driver med Isabel. Okej, Isabel. Om du hade en dag kvar här på jorden, intressant. Vad skulle du göra då? Fan, vad svårt. Den där var fan djup. Smaklig mat din. Har du varit förlovad och sådär då? Alltså, det händer så mycket i det här programmet att jag glömmer bort folk. Det är helt sjukt. Okej, nu är det tillbaka till de här två. Och hon frågar, har du varit förlovad? Ja, när jag var 16. Nej, jo. Är det sant? Ja, jag tyckte jag var lite gullig faktiskt. Jag bakade in en förlovningsring i en... Det är kanske livsfarligt. I en bakelse. Nej, vad mysigt. Mm. Det var väl romantiskt. Visst var det? Ja. Jag tycker att jag är lite romantisk av mig. För mig är romantik att omtanke och eftertanke och ge ut av sin tid. Nej, men det är väl rart. Jag gillar people pleasers. Mm. That's my kind of thing. Du vill bli pleasad? Ja. Och vad gör du då? Mig. Just det. Ja. I det stora paketet är det jag som ingår. Och allt där till. Alltså det är ju både min konstnärssida och min, det här äventyrliga, sensuella... Nej, men jag brukar säga att I'm above average. Så att, jag tänker bara, okay, vad betyder det då? Nej, alltså att du ska vara glad att jag är här. Ja. You're welcome. Ja. Men jag tänker, alltså, jag tycker att de här ändå matchar dem inte ändå rätt bra, eller? Jo. Men jag har inte fått något grepp om att det är på väg. Nej, men det känns som att de pratar typ om en grej. Och sen är det liksom, jag ska inte säga att det är lite flyktigt, men det är lite så att de fastnar. Alltså, inte fastnar heller, men det är så här, han kanske ger vissa svar. Ja. Och så blir det som att de liksom stannar ett länge i det här de pratade om. Men det blir aldrig någon slutkläm. Nej. I det. Jag vill att de ska liksom, ja men typ sån där med förlovningsgrejen. De pratar om det, så bakelse. Ja, då vet jag. Men sen så typ, jag vet liksom inte... Nej. Alltså, hur går vi vidare då? Ska vi ses igen eller? Alltså, vad ska vi göra? Eller ska vi... Alltså, förstår du? Ja. Jag vill bara... Att det ska vara lite mer... Kanske lite mer som de andra. Lite mer rakare. Ja. Puckar. Ja. Då vet de att det är ett package. Vad följer med då? Åh. Vad vill du? Ska följa med mer? Ja, nu bara... Kolla hans min. Han bara, vad vill du? Hon bara, vad vill du? Han bara... Okej, men då är du på dirty talk. Ja, nu. Kolla på hans min. Han bara, det här är the go single. Ja. Jag hade gärna sett Matilda i andra sammanhangen vid runt ett matbord. Giftermål och sånt där då? Du har ju varit förlovad. Det är klart man ska gifta sig. Är det så? Ja, mm. Det är skitkul fest. Ja. Det tycker jag. Alltså, det roligaste är ju frieriet. Asså? Kallbad gillar jag. Jag badar också bastun. Men du är välkommen att hälsa på mig. Därför att jag har nämligen tillgång till en bybastu som ligger på en brygga med djupvatten precis så här. Ja, just det. Hej! Hej! Det kommer en liten nota här.
Tack. Vi är väl så jämställda så vi splittar. Det gör vi, tycker jag. En bra idé. Hej. Hej Elisabeth. Det var ju ett ganska bra svar om man blir splittad åt. Vi är ju så jämställda så vi splittar väl. Ja, jag vet inte. Jag tror att han kommer säga ja och hon kommer säga nej. Ja, jag tror så. Då ser du igen. Ja. Vill ni gå på en andra dejt? Jag svarar först. Jag tycker det var jättetrevligt att träffa dig. Hon bara, men det är bra, tack. Ja, men det var alltså... Gemensamt alltså i... Jag måste bara säga, ändå snyggt, nu vet jag inte vad hon kommer säga, men om hon skulle då säga nej, ändå snyggt att hon tog tag i taktpinnen för att liksom kanske bespara honom det. Vad du har levt och vad jag har levt och så. Men jag tror, jag träffar dig gärna igen, men inte på en dejt. Hej, hej. Hej då. Jo, jag hade gärna träffat dig på en dejt, men jag träffade gärna i andra sammanhang också. Mm. Liten besvikelse är det förstås. Alla ni kvinnor där ute som tittar på det här, nu vet ni att jag är troligen tillgänglig. Ta till för det där. Sprid ordet. Han var också med merch. Så det kan köpa. Men jag kan ändå respektera hans... Alltså, all lycka till honom. Ja. Hon... Hon gjorde bästa reklamen för sig själv. Ja. Yeah. Hade jag bott i Hedemora då, det hade varit klart. Ja. Och jag var 70 plus. Plus minus. Ja, för fan. Hej. Hej. Kommer vi inte något att leda här? Vad tror du han kommer göra? Kommer han ta den? Jag tror alltså, jag tror att gå på en dejt i veckan, det är dyrt att ta alla noter. Alltså, jag tänker att han borde ta den, men jag tror typ att han inte gör det. Jag tror inte det. Jag tror inte han tar den. Där. Tackar. Jag har värst. Nej, jag vet inte. Vad har du för rolig på väska? Visst. Han bara, prata bort dejten. Eller prata bort notan. Notan är. Han bara, vad har du för rolig väska? Han bara, har du en plånbok i den kanske? Kan du testa att ta fram kortet och lägga det mot en automat? Och blia! Saknar spegel dock. Det hade varit nice. Det där är en typisk sån där grej. Då kommer jag ju... Jag plötsligt har jag specialbeställt en spegel som passar där. Och det är sånt jag älskar ju. Det är daddy vibes. Daddy vibes? Mm. Daddy vibes, det är ju den här storkukslugnet. Men som attraherar kvinnor. Som tar hand om sina... Ja, men daddy är sexigt. Daddy. Mm. Det skulle vara eller pappy. Borsan, vad är det svar här blev för... Jag undrar om han fattar vad som försiggår. Han var, ja, han var. Men vi tar det. I'm rude, pappi. Men ska bara resa med den här skiten. Det känns som att han är helt, alltså han är helt disorienterad. Han bara, ska vi äta godis eller vad ska vi göra? Hon bara, nej, vänta bara, jag ska ta sönder dig. Alltså, hon fattar inte vad som är på väg. Eller han fattar inte vad som är på väg ändå. Hej. Ja, vi fick inte se vem som tog notan. Nej, det kanske kommer sen. Jaha. Men så den, jag vill verkligen ha den här spegeln. Sanningens ögonblick då. Vill ni gå på en annan dejt? Ja. Båda säger ja. Ja. Alltså jag vill lära känna henne mera. Visst. Så det var ju... finns massa mer där innanför som jag är nyfiken på. Se där. Mm. Ja men då så. Då så ja. Vadå? Men gulligt att det kommer med en rosa. Ja men såklart. Tack. Alltså... Suits me. I give you all of me. Vad får du garva här? Nej, lägg av. Vem är produktionen ansvarig för det här? Det är någon som har sagt här, hörru fan, ska du inte sjunga eller inte? Du är så jävla Elton John, va? Han är så gullig, jag kan inte garva här. Men varför? Och hon bara... Fattar du va? Men hon bara, ja, hon bara, ja, så bara... I give you all of me.
Nej, nej. You give me all of you. Oh. Alltså, wow. Wow. Mm. Ja. Alltså, jag tycker inte han sjöng dåligt. Nej. Det är bara faktumet att han sitter där och sjunger a cappella. Ja. Lägg av. Ja. Vem är produktionen, den som är ansvarig? Jag vet vad du håller på med det. Wow! Wow, bra! Wow. Och bryt! Okej, nu ska vi kolla hur det gick för dem sen då. Hoppas det gick bra för dem också. Och man kanske får se vem som faktiskt tog notan. Och speeddaten också. Är ni med en fråga till? Nej, det gör ni inte. Är det din tur att dra lapp nu så är det du som drar den röda. Ja. Vill du gå på en andra dejt med mig? Jag visste att det skulle vara det. Varför inte? Ja, eller hur? Jag känner också garanterat en till. Vi kan gå på en andra dejt. Det innebär att det är succé. Shit, vad tyst det vart. Ja, men det var jävligt. Tack så mycket. Fan, nu kan jag inte vara med en gång till. Alltså, jag håller med. Jag säger nej. Jag vill komma tillbaka. Har du fler brudar? Då bara älskar jag honom. Han är urgullig. Han kör live Tinder på vår skattebekostnad. Men jag hoppas du står efter vad som hände sen och sånt. Jag kommer från Hedemora. Jo, nu. Nu hör du det att jag är från Dalarna. Jo. Trots en trevlig middag blev det ingen annan del för Svante, men han tyckte ändå det var ett spännande äventyr. Och kom ihåg alla kvinnor, Svante kanske fortfarande är tillgänglig. Och så länge lagen inte räcker. Där har vi på den. Det är där min stage är. Kan jag köra bachata-stegen dit. Victor och hans springande sjöjungfru Matilda hade fullt upp på sin andra dejt. Det blev biljard, shuffleboard och sist men inte minst... Bro, de här bilderna är allt annat än biljard och shuffleboard. Vad menar du då? Med jacuzzi och strular och grejer. Vart fan är shuffleboard? Han körde biljard med sin datter. Jag fattar ingenting. En härlig stund på spa där de badade, pussades och drack bubbel. Och sen? Ah. Ja, det var det. De är efter grejerna, de är för korta. Ja, de borde följa upp några månader senare. Ja, verkligen. Åh, men det var ett bra avsnitt. Det var ett toppen avsnitt. Det var alltså väldigt kul och det tackar vi castingen för. Det gjorde det bra. Faktiskt. Kul med den här speed dating grejen också. Det blev lite roligt. Nej, det var där var tidigare. Istället för det som de har haft i tidigare avsnitt, det var det jävla oklart. Idag var det kul att komma till jobbet. Ja, verkligen. Tack så mycket även för att ni kollat, prenumerera på kanalen och allt annat. Min första dejten finns på SD Play. Gå in på länken i beskrivningen och lyssna på min musik. Om du vill swisha mig så kan du säga det. Och lyssna på min musik. I give you all. Very nice. Tack för att ni kärlek. Tack för att ni får. Vi ses. När vi ses. Mother Baba. Hej, hej, hej. Okej. Okay.